Hej, välkomna till en ny spelvideo. Och idag ska vi spela Fortnite. Och ja. Vi får väl se hur det går. Så vi kör. Nu ska jag bara ladda, så vi kör en liten... vi klipper här. Så, nu är vi här i lobbyn. Så nu får vi se. Det laggar lite, så vi får se hur det går. Då kör vi. Jag tänkte att vi landar... Var vill de andra landa? Jag vill landa här. Nej, förresten, här. Där landar vi. Så vi får se om det är folk här. Det är en jättestor cool bas som ni ser. Så nu är vi här då. Det är min kompis. Så vad är det då, Matt? Jag fattar ingenting. De bara skiter i mig. Snällt. Det är inte snällt. Alltså det finns inga bra saker här. Alltså hur kommer man ens upp? Finns det trappor? Ja, nu dog min andra kompis också. Här. Vi gör så här. Okej, det fanns mycket mer här. Nu försöker jag klättra upp här då. Men! Jag är jätterolig på att bygga det här dumma spelet. Fortnite. Då, jag återvänder till min kompis här borta. Hej, jag måste vara här. Jag måste vara här. Men vi får se The Crazy Kakko, heter han. Eller Taco, jag vet inte. Ja. Så vi ser när vi är där. Han borde vara precis bakom den här kullen. Hon blev dödad. Hon blev dödad. Hon spring, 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 spring. Oh no. Shit, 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 shit. Hon är uppe nu. Hallå, hallå.
oh my god, yeah, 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 oh shit, oh my god. Det var Jakob. Nu sticker han. Alltså, klar. Shit, oh shit.